Välkommen till denna presentation av Äventyr i Västerbotten för nya studenter. Om du är från en annan del av landet så kan det vara värde med en kort presentation av vad Västerbotten är för en plats och vad den har att erbjuda förutom studier, tentor, sittningar och liknande. Så att du inte vid slutet av din studieperiod inte sett någonting bortom universitetet och stadens centrum. Jag heter Patrik Blomstedt och är till vardags professor i neurokirurgi och jag har satt ihop denna presentation med min hustru Julia Blomstedt som är docent i epidemiologi då vi båda uppskattar friluftsliv och är väldigt förtjusta i Västerbotten. Om vi börjar från grunden så är Västerbotten belägen omkring en latitud av 64 grader på samma nivå som Islands huvudstad Reykjavik och Grönlands huvudstad Nuuk och Beringsund. Och således norr om exempelvis Arkhangelsk, Newfoundland och Labrador samt norr om större delen av Alaska och Sibirien. Och Västerbotten räknas med nämnda områden till Arktis. Vill man till polarområdet måste man dock åka drygt 2 mil norrut då Västerbotten slutar vid 66,2 graders latitud och polcirkeln är belägen på 66,3 graders latitud. Polcirkeln är den teoretiska gränsen för midnattssolen, om jorden inte hade någon atmosfär. Men till följd av ljusets refraktion och den lokala terrängen är midnattssolen synlig tämligen långt söder om denna gräns. Och under de vita nätterna runt juni månad är det ljus dygnet runt. Omvänt så visar sig solen endast några timmar runt vintersolståndet. En mörk natthimmel med klara stjärnor blir allt mer sällsynt till följd av ljusföroreningar, men större delen av Västerbotten vilar nattetid i ett naturligt mörker och du behöver bara ge dig ut utanför de större orterna för att uppleva natthimlen i all dess ursprungliga prakt. Och inte sällan lyser sig mörka vintern upp av norrskenet som spelar vid himlen. Även om Västerbotten tillhör Arktis så är klimatet behagligt till följd av Golfströmmen. Och med närmare 2300 soltimmar per år hör Umeå och Västerbottens kustområde till de soligare platserna i landet. Temperaturen är högst i juli med en dagstemperatur om 21 grader medan januari är kallast med ett snitt på minus 4 grader. Men det kan bli såväl över 30 grader varmt som under 30 grader kallt. När man rör sig inåt landet blir klimatet gradvis lite bistrare och Västerbottens län innehar det svenska köldrekordet med minus 53 grader. Detaljerna varierar utifrån var i Västerbotten man befinner sig. Men vid kusten varar sommaren från juni till augusti och bjuder på sol och bad, vandring, paddling och allehanda äventyr. Och den följs av en färgsprakande höst där skogarna inbjuder vandrare, jägare och samlare att njuta av dem utan mygg och annan ohyra. De första vintermånaderna, november och december, är mörka men har man tur lägger isen tidigt innan snön kommit till glädje för stora och små. Och när snön väl lägger sig i december förvandlas hela landskapet och ljuset från stjärnor och månar reflekteras och lyser upp också den mörkaste natt. Solen börjar återvända i slutet av december och i mitten av februari är den mörka perioden över. Mars och april är fantastiska månader med snötäckta landskap badande i en skarp vårsol under en klarblå himmel. Snön smälter snabbt undan i slutet av april och ger rum för en kort vår, där växtligheten exploderar i slutet av maj för att till fullo kunna utnyttja den korta sommaren med dess vita nätter. Västerbottens län består huvudsakligen av landskapen Västerbotten, södra Lappland och en bit av Ångermanland. Till ytan utgör det en åttondel av Sverige och är med 55 000 kvadratkilometer större än många små länder som Danmark, Belgien, Nederländerna och Estland. Befolkningsmängden är dock bara 270 000 och mer än 200 000 av dessa bor i eller runt de två större kuststäderna Umeå och Skellefteå. Genom länet rinner flera de stora Norrlandsälvarna. Längst i norr Skellefteälven, därefter den outbyggda Vindelälven, följt av Umeälven och de mindre Öre- och Lögdeälvarna. Och till sist den övre delen av Ångermanälven. Och bebyggelsen följer dessa älvar med gradvis allt mindre samhällen ju närmare man kommer deras källflöden.
De inre delarna av Västerbotten är följaktligen glesbefolkade och områden som Sorsele kommun har med en befolkningstäthet om 0,33 invånare per kvadratkilometer en lägre befolkningstäthet än Alaska. Till öster avgränsas Västerbotten av Östersjön, eller närmare bestämt av den del av Bottniska viken som kallas Norra Kvarken. Här är avståndet från det svenska fastlandet till det finska inte mer än 65 km och det är inte mer än 20 km öppet hav mellan skärgården utanför Umeå till den utanför Vasa i Finland. Efter skärgården och kusten glesnar bosättningarna snabbt och begränsas huvudsakligen till älvdalarna. Vidsträckta skogar, myrar och sjöar breder därefter ut sig och dominerar landskapet tills dess man når den skandinaviska bergskedjan, fjällen, som i Västerbotten uppnår en höjd av knappt 1800 meter. Fjällen utgör gräns mot Norge, som kan liknas med en fotomodell i det att landet är såväl ytterst vackert som anmärkningsvärt smalt, så att Västerbotten inte ligger mer än 25 km från Norra ishavet och Atlanten. Västerbotten är med sitt läge och all sin vildmark en ganska ovanlig plats i världen och erbjuder fantastiska möjligheter till äventyr och friluftsliv. Stadsmänniskan behöver dock inte misströsta, särskilt Umeå, Europas kulturhuvudstad 2014, är med knappt 100 000 invånare en modern och progressiv stad. Här finns allt som en medelstor stad kan tänkas erbjuda i form av nöjen, kultur och gastronomi. Och inte minst ett universitet med 36 000 studenter. Till följd av den gröna revolutionen med förnybar energi växer nu regionen kraftigt och tiotusentals nya arbetstillfällen tillkommer. Och det är möjligt att vissa av er också blir kvar här efter er utbildning. En viktig faktor när man bestämmer sig för var att sätta ner sina bopålar borde vara hur väl man kan förvänta sig att trivas på den platsen. Och för att vara ärliga, om ditt liv kretsar huvudsakligen kring opera, ballett och museibesök så finns det andra platser som har mer att erbjuda än Västerbotten. Hur som helst så kommer du sannolikt att trivas bättre i Västerbotten om du tar vara på de enastående friluftsmöjligheter och äventyr som länet har att erbjuda. Och det vore en förlust om du under din studietid inte lärde känna mer av denna del av världen än själva universitetet med dess omnejd. Din tid på jorden är kort och många ångrar på sin dödsbädd att de inte tog för sig mer. Mycket av vad man blir och gör i livet grundläggs under studietiden, så förslösa inte detta tillfälle att vidga vyerna också utanför själva studierna. Ge dig ut i Västerbottens natur, till fots eller på cykel och njut av alldeles skönhet. Simma i vilda vatten, fjällvandra, ta en tur på skidor genom skogarna eller fjällen eller pröva bara på att tälta utanför staden vintertid. Paddla i forsar och hav, jaga eller ta för dig av ett fiske i absoluta världsklass. Eller varför inte bara med klättring och isklättring eller bestig några av Lapplands berg. Bergen är utmanande och vackra och då har de vanligtvis helt för dig själv. Om du är vid skral kassa så låt inte detta hindra dig. Busstrafiken är väl utbyggd. Själv liftade jag en hel del som ung och på cykel avverkar man det 10 mil om dagen. Utrustning kan man vid behov låna gratis på Friluftsbanken och många ideella organisationer tillhandahåller utrustning och utbildning för en måttlig medlemsavgift som Omsele forspaddlare, Umeå kanotklubb, Umeå seglarsällskap och på Itsy hittar ni bland annat klättersektionen, friluftssektionen och den alpina sektionen. Om du känner dig hindrad av bristande kännedom om vad man kan göra och praktiska kunskaper om hur att göra saker, så besök gärna vår hemsida www.avenflykter.se. Här ger vi 250 inlägg, förslag på utflykter, aktiviteter och äventyr. Fokus är på Västerbotten med omnejd och då ingen är den andra lik har vi förslag både för den nyblivna barnfamiljen och för de mer ambitiösa som vill testa sina gränser. Många hindras av okunskap om både det ena och det andra och en enkel fjällvandringstur kan av det skälet ses som ett omöjligt projekt för vissa.
Av den anledningen så har vi skapat ett antal nybörjarkurser som är väldigt detaljerade och pedagogiska gällande paddling i fors och hav, vinterturer och fjällvandring som vi ser här. Och vi har till och med en omfattande kurs om hur man kan bli en bergsbestigare utan att behöva ta sig utanför närmiljön. Så varför inte ta en titt på denna och bara planera ditt nästa äventyr i Västerbotten?